här då för Torn. Den här bollen går in i mål. Den. Och där kommer väl kvitteringsmålet. Ja, den sitter ju på pannan på Viktor Sten som gör rätt efter den. Lite miss i kommunikationen. Bollen ligger lös. Ingen avblåsning. Ja, där har vi ett ledningsmål. För bortalaget Milan Kosic är det som håller sig framme. Ingen också på djupet och bollen går mot Hrvacic som lyfter in den på bortre. Och där är det stolp och in. Och Kosic är det väl som slår in den eller är det offside? Nej då. Det är mål. Alla spelare som går vänta på slutsignal här. Här kan det komma ännu mera. Det är ett avslut rätt utanför.